Hejsan, Bubblan. Vill du se allting som... Wow, vad coolt. Gör en video? Ja, jag frågade precis Bubblan om... Tjabba, det är Buttran här och jag rockar. Så sant, Buttran. Du är bäst. Ingen avbryter lika bra som du. Vill ni se vad som händer på Powerpuff-pengarna i veckan? Gurkmuseet öppnade. Buttran spelade pingis med två racket. Hon stod på huvudet på ett bord och åt en påse churros. Blomman hjälpte en man gå över gatan. Hittade en tjur i köket och åt en macka. Visst är den läcker? Och Bubblan vann konsertbiljetter till sitt favoritband. Spillde på bordet, drömde om enhörningar och hade sönder Blommans borste. Vad var det? Inget! God morgon! Åh, min gud! Ännu en vecka med tecknat. Powerpuff Penguins special. Välkomna till Bubblans skönhetsblogg fast på video. Den här veckan laddade Bubblan upp videoklipp på nätet. Steg 1. Ta fram en borste. Den där är min. Steg 1. Professorn sa åt oss att vika kläder. Du ska vika dina kläder. Ja, om du ändå ska avbryta henne så kan vi väl lika gärna titta på något av klippen här på sidan istället. Få se vad det här är. Den heter Powerpuff-pojkarna. Oh, kör Jerry Gumball och Rigby. Den världen varje dag. Nästan som ett jobb att vi kämpar bra. Kämpa och slas. Vill de ha gått samman? De har gått samman. Och kör! Och Steven! Riktigt bra. Vi kollar på en till. Den här heter Gurkskärmen. Townsville borgmästare sista uppdelning. Lita inte på fallskärmar. Lita inte på burritos. Lita på gurkor. Och glöm inte bort att köpa en gurkskärm i souvenirbutiken. Beställ din gurkskärm idag. Gurkan som räddar livet. Okej, vi kollar på ett klipp till så går vi vidare sen då. Få se, en samling tabbar, kanelutmaningen, det här. Powerpuff mot farbror farfar rap battle. Det var inte så coolt, butiken. Farbror farfar! Och pizza Steve! Oh my gosh! Man verkar vilket prima lit! Okej, mitt namn är Blomman och jag säger dig! Lägg upp! Sluta rappa! Krokmans! Idag i analys av grejer. Vi analyserar ögon. Powerpuff Penguins ögon täcker 52% av deras ansikten. Och det är ju ganska mycket om man jämför med Finn till exempel. Vars ögon bara täcker 2% av ansiktet. Och dessutom har de förmågan att ändra form. De blir till hjärtan när de blir kära i något. Men om de blir besvikna så krossas ögonhjärtarna. När de blir rädda så krymper deras ögon. Och när de blir arga så förvandlas de till röda flammor. Tillåt jag inte! Ja, eller flammande dödskallar. Det var allt för analys av grejer för denna gång. Oh, det var jättemånga bra tips. Dag, Mojo Jojo har än en gång bevisat att jag är förklädnadens mästare. Den där förklädnaden är urusel, Mojo Jojo. Vi ser att det är du. Så kommer Powerpuff-pingarna att falla i mitt... Ja, jag tror inte det. Men hur som helst, hej då! Jag är inte färdig! Jag ska leta reda på riktiga skurkar, Mojo Jojo. Lycka till med förklädnaden. Mitt våld! Hallå! I veckan slogs tjejerna mot många skurkar. Så, de nominerade för veckans favoritskurk är... Lavadamen. Trädet med betar. Skadade jättebläckfisken. Den här herr gussbedragaren. Och mutantenhörningen, som helt ärligt visar sig vara en formidabel dramaskådis. Men utan tvekan är det herr gussbedragaren som är veckans favoritskurk. Skämtar ni med mig eller? Kommer du ihåg någonting från igår kväll? Oj, vad gjorde vi igår? Några av veckans största mysterier är hur Powerpuff-pinglarna kunde stökat ner så här mycket. Och vad hände med borgmästarens pilot? En pilot! Eller hur kan man stöka ner så mycket med endast en liten pingisboll? Framförallt då vi vet att en pingisboll i verkligheten inte kan ha sönder något. Inte ens en såpbubbla.
Vid ett tillfälle hade de sönder den här kristalltomten. Herre! Men senare i avsnittet så får vi se att den inte längre är gjord av kristall. Och som vi alla vet utförde professor Utonium experiment och råkade tillsätta kemikalie X, vilket skapade flickorna. Hur kommer det sig att professor Utonium inte är försiktigare när han experimenterar? Och framförallt, vad är den ökända kemikalien X? Det är tveklöst Powerpuff-pinglornas veckomysterium. Och de nominerade för veckans favoritbifigurer är... Tjuren i förklädet. Den här söta ananasen. Fredrik. Den här modiga unge mannen som var den enda som inte blev rädd för den muterade enhörningen. Känsliga gangsters. Lärare i kalsonger. För att de är tuffa, men även känsliga. Vinnarna är känsliga gangsters. Grattis till känsliga gangsters. Veckans favoritbifigurer. Ja, det verkar som att ni verkligen har lärt er en läxa. Få se vad vi har lärt oss denna vecka. Att bubblan har sönder allt som blomman lånar ut till henne. Gör jag ju inte. Gör det ju. Att flickorna matchar sina mobiler med ögonfärgen. Att blomman har gått till skolan 113 dagar i rad. Att enhörningars näsborrar är hjärtformade. Att man inte borde pussa pytonormar. Att flickorna avskyr att diska. Men de älskar godis. Och att tjurfäktare också kan gråta. Gråter matadorerna? Jösses, vilka töntar. Töntadorer? Inte roligt. Allt det här hände i Powerpuff-pinglorna i veckan som varit. Och kom ihåg att gilla och prenumerera. Sa jag rätt nu? Uh-huh.